Ja, Viktor, efter ett år i Helsingborg så kommer du att lämna för en ny klubb. Hur känns det, och berätta om varför du har valt att lämna? Det känns, det är lite mixed feelings måste jag säga. För att jag har verkligen haft det bra här i Helsingborg. Både här på planen och utanför planen. Så jag kommer helt säkert att savna Helsingborg. Ersberg har, jag vet lite dialog med Ersberg nu här i ett par veckor, och de har visat mycket intresse, och det var inte en lätt beslutning, absolut inte. Men i slutet måste man följa hjärtat, och ja. Vad tycker du om ditt år i Helsingborg i klubben, både liksom spelmässigt men även utanför planen? Sedan jag kom hit har jag ju nästan spelat alla matcher, och jag måste starta med att tacka Jesper Jönsson och Roar Hansen för att få mig hit. Och såklart måste jag tacka också Henrik och Tobias och alla som är här runt klubben. På detta året här har jag både blivit en mycket, vad ska man säga, en bättre person utanför planen. Och alla här och staten har hjälpt mig riktigt mycket med det. Och det är jag riktigt glad för. Också här på planen tycker jag vi har haft våra ups and downs, kan man säga. Men man har spelat med någon spelare som har blivit bra vänner med. Och jag kommer absolut att samla alla här i klubben. Hur mycket tycker du att du har utvecklats som fotbollsspelare? Jo, jag tycker jag har utvecklats mycket, och absolut nu när jag har spelat mittback, vad jag har visat att man kan spela två positioner, och då det ger man mycket självförtroende, och det är jag nöjd med. Och jag hoppas bara att jag har gjort alla här och fansen glada med min insats här. Jag är nöjd med min tid i Helsingborg, och det är lite trist att jag ska lämna, för att jag gillar allt det här mycket, men liksom jag säger, man måste fylla hjärtat, och det är som jag gör nu. Så, men jag ska också vara glad för att jag får en ny utveckling och en ny chans för att visa mig på ett annat sätt. Som du säger, du gillar staden här. Vad är det som är så bra här? Nej, men jag tycker människorna här är fantastiska. Jag har träffat många människor utanför fotbollen också som jag kommer att hålla kontakten med. Ja, alltså staden är som den är inte för stor, men den är inte för liten, och jag trivs riktigt bra här. Om du ska prata fotboll och minnen, vilket kommer fram i huvudet direkt hos dig? Nej, det är många goda minnen. Alltså de stora matcherna som vi har vunnit här på Olympia mot AIK och mot Elfsborg, och derby-matcherna, de har inte gått som man hade önskat, men det är någon matcher som kommer aldrig att glömma. Skåne-derby-matcherna. Men det mesta som man kommer också minna, det är hur absolut fantastiska fansen har varit mot mig här. Jag tycker de har varit riktigt positiva och bra emot mig, och jag kommer absolut att sakna dem också. Vad skulle du vilja säga till supportarna? En sista hälsning, vad skulle du då säga till dem? Tack för stötten, och tack för att ni stöttar både mig och klubben som ni gör, och jag hoppas de kommer att fortsätta. Jag vet att de kommer att fortsätta med att göra det, för
de är helt fantastiska. Och ja, liksom jag sa innan, jag kommer absolut att savna allt här i Helsingborg. Stort lycka till framöver i din karriär, Viktor, och hoppas du kommer hit och sitta på matcherna. Tack så mycket. Det gör jag absolut.